Ja, då är det dags för andra halvlek här mot Håbo. Och den här bytt till en annan, lite mindre vattensjuk plan. Kom här Maja! Kom igen nu! Hela vägen! Kom igen Macke! Kom igen, ta jobbet! Kör nu! Hela vägen! Kom igen Macke! Gå Mira! Bra! Gå Mira! Kom igen Molly! Måste ha! Kom igen, kör Macke! Kör! Macke! Molly, hårt jobb nu. Annars byter vi. Kom igen. Bra, kasta Vendla. Fickan finns. Kasta fickan. Gå Greta! Kom igen, Fredrik! Såja! Bra, försök vända nu. Nej! Det funkar inte där Lea. Kom igen nu. Hela vägen! Kom in i mitten, Macke! Kom igen! Bra Macke, kör! Bra, fickan. Tuff, kom igen! Bra. Vendela! Lea. Vill du ha boll? Kom in i mitten gärna! Johanna, gå ifrån långt när hon vill vända. Kom in! Bra. In Molly, borta! Gå Mira! Bra, den har vi Mira! Ut och ta bollen! Andersson! Maja! Gå ner på kanten! Upp på topp Andersson, kom igen! Hela vägen, kom igen! Nej, bra jobb! Den är inte ut! Vi hör det, kom igen! Lugn. Ellen, ligger under, in på mål, kom igen! Bort med den nu tjejer, gå dit nu våga! Bort bollen! Det är bra Mira! Bra Ellen, kom igen Maja! Hela vägen Maja! Bra Talang! Kom igen nu! Lilly! Bra Macke, hårdare, kom igen! Hårdare Macke, kom igen! Bra! Gå Mira går! Ja, vi har vi till det! Lilly! Bra! Kom igen Molly! Ja, framåt! Såja! Hela vägen Molly! Hela vägen! Nej men gå där Molly! Det är ingen där, det är du som är där! Bra jobbat Macke! Jättebra jobbat! Gå, kom igen! Fortsätt Anna! Ja! Bra, har vi Molly! Tveka inte Molly! Ja! Fortsätt till det! Fortsätt! Bra, ta fram den! Kom igen! Gå, vända! Kom igen! Släpp bollen! Det är din Lea! Släpp den inte Lea! Då har den i ryggen! Kolla din spelare där i straff! Orka hem! Selina, in i mitten! In i mitten! En till! Bra, Molly kastar byt sida, Vendela! Molly, Vendela vänsterytter! Jättebra lirat! Upp lite nu, Johanna. Kom igen nu, kolla boll tjejer! Amanda! Thomas! En meter in på banan! Ta emot den! Gå! Slå den! Gå!
Bra jobb Anna, det är jättebra jobb. Nästa. Man kollar när de kastar in. Bra. Jättebra. Ja! Jävla skönt! Molly, kom! Nu plockar man upp och kör. Anna, vi tar det här. Kom igen nu Håbo, fortsätt spela! Du kan göra 2 mål, kom igen! Nej, då ska det inte bli någon annan. Kom igen! Snacka Maja! Kör! Bra, ta fram! Kom upp! Vi behöver dig där inne nu. Nu behöver vi dig där inne. Släpp ut den! Släpp ut den! Vi behöver dig där inne. Vendela, gå dit och ta den! Nelly, spela Vendela! Nelly, spelbar! Hela vägen, kom igen nu! Jag orkar inte! Bort med dig tjejer! Ja, nej, ja. En till! Kör! Peter, var med och hjälp till! Du måste få där ute! En till, gå ut! Skjut direkt! Kom igen nu Håbo! Kom igen nu Håbo! Kom igen Vera, hela vägen Vera! Spelbara nu tjejer! Målvakt! Kör nu Selina, kör! Upp! Bra jobb Vendela, den har vi Greta. Sätt in framför bara. Upp laget tjejer! Lyft upp laget, kom igen! Jag vet! Vera! Gå emot! Kom igen tjejer! Bra jobb Maja! Hela vägen Andersson! Slå den nu! Slå Hela den! vägen! Bra! Bra Jan! Mira kom! Positivt nu, kom igen! Peter, borde kliva upp! Vi kommer långt! Dit nu Anna! Fortsätt! Bra! Bra jobb Anna! Kör Marken! Gå ja! Kom igen. Peter, gå! Johanna, kom igen nu Anna! Johanna! Långt. Johanna, kör vi sista nu, kom igen nu! Upp lite Lea, du gör ingen nytta där, du är för långt bak! Ja! Kör Lille! Bra, gå Nelly! Gå Nelly, slå den i fickan, gå Vendela! Tidigt! Gå ja! Ja, kör Marken, kör! Lille! Bra jobb! Kom igen, jättebra! Kom långt nu, kom igen! Kom igen Marken, det är sista nu, kom igen! Kom igen!
Kom igen Andersson! Gör det sista! Kom igen! Fortsätt! Fortsätt Maja! Fortsätt! Ja! Hela vägen Andersson! Snacka Louise! Bra jobb! In inte Marken! Ja, det räcker. Ryggen mot mig. Bra tänk Greta! Nelly kom! Bra Greta! Du ser den där! Vendela! Lia kom en stund. Vendela höger back. Går vi på bollen Andersson! Flytt upp Marken, flytt upp! Kom igen! Kom. Bra jobb tjejer, kom igen! Måste få höjd på bollarna tjejer! Ta det lugnt Lilo. Bra, rulla! Hela vägen Andersson, hela vägen nu! Ta det lugnt. Bra jobb! Lägg ner den Lois, lägg ner! Gå dit! Du Har vi, du orkar sista! Vänstermarken. Bra, Vendela möt bollen! Såja, kör! Hårdare! Bra, börja om. Hårt, börja om. Kom igen, upp och hoppa! Kom igen! Kör nu, kom igen! Den är farlig Louise, den kan stanna! Louise, slå inga så! Jo! Ta det lugnt! Bra Michel! Bra tjejer! Bra Bush! Fortsätt spela Marken! Kom igen nu, du måste stå på det! Kom igen! Gör vi sista nu, kom igen nu tjejer! Ja. Kör! Kom igen. Kom Michel, hon kommer ju rätt vänd! Jobbar vi! Sista nu tjejer! Orka hem lite! In i mitten Michel, du vill ha en passning! Ja, familj! Kom igen nu Johanna, kör sista nu, kom igen! Johanna! Målvakt Vendela! Om du inte springer! Bra! Baka. In med det! Fortsätt Marken! Bra jobb Marken! Bra! Men Mina gå! Bra jobb till det! Bra! Upp målvakt, slå den! Bra! Bra jobb tjejer, kör sista nu! Kom igen Marken! Orka! Kom igen! Kom igen Vera! Kom igen Marken, in i mitten! Bra jobb Vera! Fortsätt! Bra! Bra jobb Vera! Nej. Romina! Fortsätt! Romina! Bra jobb Amanda! Bra jobb Mina! Kom igen Andersson! Bra Kom Greta! igen, Marken! Kör nu! Gå vägen längre och spring! Kom igen! Bra! Bra! Bra Vendela! Den hinner du! Bra jobb! Jättebra Marken! Orkar du? Michel kom! Bra jobb Selina! Kom igen! Bra jobb Andersson! Kom igen! Iskallt. Fortsätt köra!
Lugn, fint. Kom igen Stina. Kliv upp. Ända upp. Kom med där. Gå på lång då. Kliv upp. En dit. Bra mål. Hjälp henne! Bra Vendela! Det är bra kör! Bra kör! Tira av bollen, kom igen. Janna, gå på bollen nu. Bra, gå dit igen. Bra mål. Bra Molly! Så, flytta upp. Flytta upp, kom igen. Amanda, flytta upp nu, kom igen. Ring ut, kom igen. Goda nu tjejer, släpp inte till då. Gå dit. Janna, ta det nu, kom igen. Amanda, in på mål, kom igen. Amanda, du ska gå in på mål, kom igen. Kom Vendela. Amanda, kliv upp. Johanna, andra sidan Johanna! Bra, gå dit! Gå dit då! Ja, bra, Du får inte kolla upp den i skjuta, du måste upp där. Bra jobb tjejer, fortsätt, kom igen! Kom igen in med den! Bra Sina, kom igen! Ställ bort! Stanna kvar Andersson! Stanna kvar! Nelly, in och gnugga på mitten som en galning. Ja, men hon kommer från hörnan. Kolla på andra sidan istället. In i mitten Vendela. Inte så långt upp, Tänk hemåt. Bra Nelly! Handa! Kör till domarblås, kom igen. Bra, slå det! Bra Nelly! Följ med upp tjejer, så täpper vi luckan här. Så inte de... Hörru, ligg närmare. Ja, kvar där uppe. Hilde! Vendela vill ha den här. Ja, det är synd. Bra tjejer! Bra jobb tjejer, jättebra jobb. Fortsätt. Kom igen. Ja. Kan du se målen för den var första Mira som glider igenom och så 0-3. 3-0. Innaste! Måste kliva dit. Bra mål! Bra! Bra jobb Johanna. Bra, Mina vill ha! Kom igen. Bra! Bra Nelly! Nu då? Bra tjejer! Bra tjejer! Hörru, var med där. Hilde. Om du går upp och kör kort så måste en till ut. Hilde, ut! Ut! Håll bakom dig istället till här. Du måste... Vända! Ja! De slår i kort hörna så måste två spelare ut. Annars spelar de förbi. 5 minuter på sig. Vendela kom. Greta. Johanna! Kom, Lea. Bra jobb Johanna. Bra, Nelly, fantastiska pistol. Bra jobb tjejer, bra jobb Johanna. Spelfredag. Häng med här. En till ut, 2 ut. Amanda. Bra tjejer! Så är det.